Vad är metafysik? Metafysik behandlar tillvarons egentliga natur, vad som brukade kallas studie av första orsaken. Jag föredrar dock att kalla det för tidlösa orsaken, då första orsak får det att låta som om det fanns en början. Orsaken till saker förklarar inte nödvändigtvis vad sakerna i fråga är, om denna orsak bara ligger i det förflutna. Tidlös orsak eller tidlös konfigurering är begrepp som inte är fast i tiden. Vad metafysik försöker komma åt är den högsta naturlagen. Begreppet metafysik kommer ursprungligen från den grekiske filosofen Aristoteles. Men vad metafysik behandlar är betydligt äldre än så. Religioner pratar också om en första eller tidlös orsak som definitionen av en skapare eller gudomlighet. Detta är varför Aristoteles kallade metafysik för den första filosofin. Metafysik har att göra med verklighetens yttersta natur. Idag känner de flesta bara till mjuk metafysik, eftersom det skedde en förändring av betydelsen och ordet metafysik började stå för allt immateriellt. Så metafysik kom mer och mer att handla om verklighetsfrämmande spekulationer. Men det fanns en gång hård metafysik. Metafysik som hade en grund i fysikaliska iakttagelser. Det är sådan metafysik, den yttersta verklighetens principer, som jag försöker ge liv i igen. Och jag antar att det gör mig till metafysiker. Metafysik brukar gälla 3 frågor som brukar formuleras ungefär så här. Vilka är världens mest allmänna särdrag och innehåll och hur ser dessa ut? Varför existerar en värld och varför finns det en värld med just de särdrag och innehåll som nämns ovan? Och vad är vår plats i världen? Hur passar människor in i den? Men jag formulerar de första 2 lite annorlunda, som jag tror de ursprungligen var menade i antiken. Vad förblir, det vill säga är tidlöst, i en värld av evig process? Varför förblir detta något permanent? Och varför existerar vi? Och mina svar på dessa frågor är: vad som förblir i en värld av evig process är AÖXÖ, anslutenhet, kontrast, kretslopp och analogi. Att detta förblir permanent beror på att inget kan existera utan sin motsats, och motsats ger upphov till rörelse. Minst 3 ting måste existera för att något ska kunna existera och producera fler fenomen. Och slutligen, vi existerar eftersom medvetna varelser tillåter något att vara resultatet samt bevittna resultatet av ovan. Svaret på den här frågan är lite mer komplex, men det kretsar kring ömsesidigt upprätthållande. Se min video Vad är det yttersta syftet för mer ingående analys. Men att studera grundorsaker är inte alltid tillräckligt. Det är även viktigt att ägna sig åt ontologi, det vill säga vilken funktion eller syfte individuella ting har. Metafysik kan förklara vad som reglerar sakers väsen, men inte varje väsen eller tings individuella ändamål. Jag fick nyss reda på dock att ontologi är ett begrepp som uppkom först vid renässansens intåg och ersatte metafysik. Så det är troligt att metafysik från början även behandlade frågor om mening och syfte. Så yttersta verkligheten kontra illusion är en fråga om permanenthet, tidlöshet kontra blivande, föränderlighet. Något som befinner sig i ständig förändring är inte något som kan sägas existera på ett konkret sätt. Begreppet andlighet brukar stå för permanenta, tidlösa och väsentliga saker, medan materia är ett namn för den synliga världen som dock aldrig förblir permanent i sitt tillstånd. Idéformer, ande, är mer permanenta än den synliga världen. Varför är metafysik viktigt? Jo, det måste finnas något som reglerar existens, så att världen befinner sig i och förblir i den världsprocess och rörelse vi ser, där saker antar övergående former och fenomen. Detta något som genererar all existens är vad som kallas yttersta verkligheten, första eller permanenta orsaken, gudomlighet, högsta naturlagen och så vidare. Och genom att känna till denna verklighet, orsak, gudomlighet, naturlag, kan vi anpassa oss till den och flöda med den till vår fördel, istället för att hamna i konflikt med den och kämpa i en omöjlig riktning. Utan metafysik är det omöjligt att nå objektiva, tidlösa värderingar, etik och lösningar på våra personliga, sociala och kulturella problem.
När metafysik förstås rätt blir den till ett förvandlande verktyg för sinne, kropp och själ. När metafysik träffar målet producerar den förnuftig kunskapsteoretisk vägledning som förbättrar människors attityd och levnadsglädje. Därmed har sann metafysik en praktisk tillämpning, inte en opraktisk med verklighetsfrämmande spekulationer.